Ragnar här står ja, tid vinner det här 3-2 och en 5-sättare. Det har varit nu ett runt fler 5-sättare i Medeltecken och Mjölner. Ja, alltså jag vet inte hur snackar vi nu, det är ett nog det nummer 11 att göra med lakom med Akolin här så ja, jag minns inte säkert över men när kräver ett runt ja. Det var Ja, och tid vinner så dessen det 3-2 i första sättet så var Mjölner väl klart bättre och så kommer det till spekla vi att ja, alltså vi tar fyra kan gå sympatens så väl till dessa finalerna. Det här har vi. Vi tar väl samman nu i det och så genom morgon och det kan som att jag vet inte, vi var klara där bredvid. Det så vi väl och Mjölner för att första sätt nu. Det var Jordan, det var näck bättre. Det var också som Martin säger. Chotten vi är inte skyldigt till så vi tar väl ja, jag kan fyra gånger bättre, det är alltid inte. Men så kommer vi ett öla gott åter och ta så nästa sätt. Och tredje sätt måste vi så tidigt. Och det blir öla tatt och ja. Så kommer det ordentlig gång chocken och det säkert ordentlig upp till timern i fjärde. Har vi ett halva där ja. Och så femte sätt Lucas som fyllde ta en gångten som är också snett åt alltid. Det är inte vakna så det mer att ta. Det är nägå på spel. Men tar ganska vakna morgon. Ja, det är möjligt. Men då är vi gostigt klara. Det kan gå för det. Ja, det var spännande så jag ska gånger. Vad helt du själv som spelar var det tar gå och lötna. Det var nog stegot dueller för alla player vara manfolk. Ja, akkurat. Det som var. Det var några långa dueller. Det blev inte värre. Det blev reserv och alla så alla va. Spelet hade inte varit gott nej. Det hade inte vi har spelat bättre i Berlin. Men det var tattor och fallt så lockon då är bättre. Ja, tack för det Ragnar i här stånd.